varmt välkomna till det här underbara programmet som vi har längtat stå efter att göra, nämligen spanarna i kärlekens tjänst. För det är inte vilka spanare som helst som spanar på lite hitten och dutten och ratten, utan vi spanar efter det här. Hur långt har kärleken kommit i världen? För jag är en av dem som tror jättemycket på att vi är på väg mot en mer kärleksfull värld igen, som jag tror att vi har varit en gång i tiden. Och då är det ganska roligt, istället för att få alla dessa jobbiga nyheter som många av oss tar in, så vill vi vara de som spanar på, vad har vi för tecken då som visar på att vi är på väg mot en mer kärleksfull värld? Vi människor håller på att bli mer kärleksfulla. Helt fantastiskt måste jag säga. Jag känner att det är så. Och då vill vi göra såna här spaningsprogram lite då och då. Det här är det allra, allra första programmet som vi gör. Och jag är så himla glad, för nu har jag alltså med mig två underbara människor som ni säkert känner igen vid det här laget. Linda Kentzén. Yes. Och så har vi Mia Haraldsdotter. Jajamän. Och vi tänkte att vi spanar. Vi har med oss det här hela tiden. Vi är ute och spanar. Har med oss. Vad är det som, vad finns det för tecken? Och jag lovar dig, det finns massor med tecken. Men så här precis i första programmet så kanske vi ska berätta lite kort vilka vi är. Linda, kan inte du börja lite kort berätta, vem är du? Tänk att du skulle börja med mig. jag heter Linda och jag jobbar ju med som medium, healer och som samtalscoach kan man väl säga. Sen gör jag så mycket mer, jag har en podd ihop med Mia. Jag har tre barn hemma, så jag är en ålder där jag kan spana även i skolans värld och i förskolans värld. Det är väldigt kul. Sen är jag en personlighet som älskar det här att få reflektera och spana och gå på djupet med saker och ting. Och träffa människor som ni som är likasinnade. En väldigt kort känner jag. Jag tänker att det räcker där. Mm. De kommer att få se mer, märka mer. Ja. Mia då? Jag vet ju, men berätta, vem är du? Ja, men först måste jag bara få säga att jag känner mig så här, jag sitter här och är lite rörd och berörd faktiskt, så nästan lite tårögd över stunden. Dels ämnet och också det här att jösses och få göra någonting tillsammans med två personer som jag tycker så otroligt mycket om. Det är verkligen stort. Det är verkligen jättestort. Så bara det är värt ett helt program. Men ja, vem är jag då? Som sagt, jag hänger ju med er båda på olika sätt. Och sen har jag ju mitt lilla skafferi i Tullerum. Jag fick frågan av en kille som ville sälja en annons till mig i tidningen Nära igår. Du, Tullerum, var ligger det någonstans? Det måste ligga ute på landet. Ja, det gör ju det. Det ligger ju verkligen ute på landet. Så jag bor mitt ute i urskogen vid sjön Sommen. Och där har jag mitt lilla skafferi. Och jag jobbar ju också som medium. Jag jobbar som healer. Jag jobbar som samtalscoach. Och håller en massa kurser i personlig, andlig och medial utveckling. Bland annat. Men just det här att få vara i hjärtats och kärlekens tjänst är ju mitt mission. Jag brukar säga det är mitt kall. Att hjälpa andra människor att hitta sina verktyg i sin verktygslåda för att vara de de är ämnade att vara. Så allt jag gör jag med den intentionen. Mm. Underbart. Mm. Och Hillevi, det är jag som håller på med den här Life TV. Startade den 2011. Startade vi själva föreningen som då heter, fortfarande heter Life Radio Göteborg. Vi började sända radio och tillsammans med Anna Svedlund gjorde jag då. Och sen så märkte jag mer och mer att ska nu hålla på med bild också. Det var väldigt tydligt för det, och det förstår jag ju varför. För nu är ju allting i bild så att säga också. Så att jag håller på mycket med det. Sen är jag också terapeut och har vanliga klienter. Jag jobbar mycket med ångestproblematik och sådär. Jag tycker det är jätteroligt. Nyligen har jag precis utbildat mig till hypnosterapeut i quantum healing hypnos. Som är helt magiskt. Ett verktyg som är helt magiskt verkligen. Jag är så glad att jag gjorde. Och det var också något som jag
bara ramlade in på för att jag skulle det. Helt fantastiskt. Och jag säger som er båda här, det är en ynnest att få lov att göra det här tillsammans med er. Det kan hända att det dyker upp fler spanare här också. Men vi är första spanstyrkan får man väl säga då. Och jag har ju då mina spanbriller. Ni vet, har man de här på sig så ser man allting i rosa. Det är ganska bra att ha, för då har man liksom fokus på jag gör det ändå, men så tycker man då, eller jag tyckte jag har pratat mer om det, skulle det inte vara kul att vi gör det inför publik också, det vill säga att fler får lyssna på det här, att vi ser saker, vi märker saker, och ni två då som har eran podd Viktigt på riktigt som är guld att lyssna på, där är det, finns det också mycket spantendenser liksom, om man lyssnar på er. Men vi tänkte alltså bjuda er på det vi har med oss, det vi har spanat på under den nämnta tiden. Det kan vara år tillbaka eller det kan vara nu, nyligen. Och du sa så bra, Linda, du sa det här att du har ju även span i skolan. Jag har nyligen varit i skolan. Jag är ju lärare från början också. Jag har varit lite grann där, så jag har lite fokus på det också. Jättegärna med ungdomar och sådär. Det finns många ställen att ha span på. Så jag tänkte vi skulle börja lite grann och berätta från varsitt håll sådär vad vi har spanat på under den här tiden. Jag tänkte fråga, vem vill börja? Vem känner sig manad? Men jag kan börja. Jag kan börja. Jag har en grej som jag bara känner är så här övergripande som kanske passar att börja med. Jag har ju då haft förmånen att nörda in på astrologi ett tag nu. Och då kan inte jag låta bli att ta upp det perspektivet också om att det faktiskt händer en massa saker kollektivt nu. Vi är i en superstor förändring och det, där vi faktiskt går mot kärleksfullare tider rent kollektivt sett också. Det här innebär ju också, tänker jag, att många som jag pratar med, de upplever ju tvärtom att det är så jobbigt och det är så mycket mörker och det är så mycket rädsla och det är tråkiga saker som händer. Men det är ju det som händer när ljuset lyser på det som faktiskt ska bort, det som har fyllt sin funktion, och det är på väg ut nu. Det är min fasta övertygelse. Och jag läste på sociala medier, jag följer så himla bra astrologisidor där. Och då läste jag just det här om att Venus är aktiverat. Kärleken är verkligen på så stark inmarsch. Vi är trötta. Mänskligheten är trötta på att kriga, bråka. Maktstrukturerna håller på att falla. Så jag vill bara säga till alla, häng i och håll ut alltså. Det blir bättre. Härligt. Varsågod, Linda. Ja, men jag får fortsätta där, så var jag på en föreläsning, hade ju en föreläsning förra fredagen med ett gäng pensionärer var ju mest. Och jag blev lite förvånad över att alla där, jag hade en föreläsning om intuition och lyssna på sin egen kraft och kärlek och ljus och sådär. Och jag blev lite chockad över att alla där hade bojkottat nyheterna. Det trodde jag inte. Det var jättespännande. För jag pratade just om det du sa, Mia, att världen skakar av rädsla. Liksom att vi vill oss känna rädsla. Och så var det en kvinna liksom som räckte upp handen och sa så här, jag kollar inte på nyheterna längre för jag tycker bara det är hemskheter. Och så bara gick det ett sus genom publiken. Alla bara sa, nej, jag gör det inte heller. Och det tyckte jag var kul, för liksom jag hade någon fördom av att just den målgruppen kanske ändå satt lite och tittade på nyheterna. Så jag tänker att det är precis det du sa där med att folk är trötta på rädslor helt enkelt. Yes. Men det tror jag inte, för vi matar... Oj, en katt! Lissi vill vara med också. Ja, såklart! Min Lisa som har kommit tillbaka. Det var väl en kärlek som jag spanade på, just att folk är trötta på det. Folk vill vara i djup kärlek. Och det, jag tror det är fler som väljer den vägen än vad vi tror, på grund av att vi matade med andra. Eller? Ja.
Det var spännande. Ja, men underbart. Jag är ju en sån som fortfarande faktiskt ser på nyheterna. Men jag har ju liksom lite skygglapparna på. Det är lite bara för att jag vill veta liksom, vad är det för gegga som kommer upp? För som du säger, det kommer ju upp en massa saker. Eller det var du som sa det, Mia, att det kommer upp saker och det ska upp liksom. Så det är ju jättehärligt att höra att folk faktiskt låter bli. För det kommer att bli andra typer av nyheter, tror jag, sen. Och det här vi håller på med nu, det är också nyheter. Såklart. Det är spaningsnyheter. Så, jag ska bara vända mig om här. Jag är en sån här som skriver upp saker. När vi pratar om detta så vill jag bara göra ett tillägg här. För jag, den meningen som jag hör nu på ett sätt som jag aldrig har hört förut är: jag orkar inte vara rädd längre. Och jag bara älskar det. Jag orkar inte vara rädd längre. Nu skiter jag i det här. Och det tycker jag är verkligen så här, ja, men för mig är det verkligen kärlek. Jag orkar inte vara rädd längre. Så var det fasta på den föreläsningen. Och bara så här, jag orkar inte. Och tänk då att det är personer som var mellan, alltså 80. Det var ju 80 plus-ish, tänker jag. Jag tänker att de har levt rätt länge ändå med olika tidsepoker liksom. Och när de var så trygga och lugna så kände jag så här, de har ändå gått igenom lite. Att det också är lite så här kärlek på det, att faktiskt lyssna på de äldre. Ja, att det mötet är ju väldigt fint när vi får mötas olika generationer, för de har ju med sig mycket också. Så jag blev lugn när de sa att det är lugnt. Då kände jag, alltså jag är lugn annars, men förstår du vad jag menar? Att det var liksom... Det är så roligt att få den feedbacken liksom. Att man ser att vi har kommit så pass långt. Exakt. Jag står här och berättar för dem om intuition och kraft och kärlek. Och de står och berättar saker för mig. Som var så där vackert, tyckte jag. Ja, Lissi, hon är mycket kärlek också. Vill hon tala om det där, för hon är med i bild här tydligen. Klart. Jag var tvungen att skriva upp för att jag tänkte, annars är jag rädd att jag glömmer det. För det här är en sån här jättetydlig sak. Som jag tror att jag upptäckte det 2011 någon gång. Som jag egentligen haft span på hela tiden. Och det var ungefär då när vi började med radion faktiskt. Men om ni vet, om man ser att folk är på konserter eller sådär, så råkar de vara i bild. Nu är folk i bild väldigt mycket, men även förr om man råkade bli filmade eller så här, så du vet, alla gjorde så här och så på konserterna. Men så plötsligt, så någonstans där, så hände det någonting och folk började göra så här istället. Just det. Och göra hjärtan. Har du tänkt på det? Det finns såna här, men de är väldigt få nu för tiden. Men de här hjärttecknena, det vill alla visa. Ibland så gör man det tillsammans med någon. Då kommer någon annan hand och så blir det ett hjärta. Och det tycker jag är en sån här jättetydlig sak om att nu det är så vi vill ha det nu. Liksom. Det är dit vi är på väg. Och vi är ju redan där egentligen. Det här vill människor. Människor vill ha kärlek. Och vi vill visa det i bild också. Liksom. Så visst är det coolt att det är på så tydligt sätt. Wow. I kollektivet gör det. Och det, varenda gång jag ser dem här så tänker jag, vi är här nu. Liksom. Vi är verkligen på väg. Mm. Finns ju till och med telefonerna nu, den här. Den använder jag ofta. Ja. Händerna. Ja. Som smile. Eller hur? Eller hur? Och när Facebook var hyfsat nytt eller sådär, jag gick väl inte med förrän någonstans där då, 2011-12 någon gång, då fanns ju bara de här gilla-knapparna, om ni kommer ihåg, det var ju bara de som fanns. Men sen kom ju hjärtat och sen kom de andra smileysarna och såna här saker också. Så fantastiskt. Ja, vem vill ta nästa span då? Ja, men jag tar en då. Jag hade en spännande, igår faktiskt så hade jag ett samtal med en kvinna som jobbar i ett företagsnätverk, alltså Jönköpings nätverk, och hon också över hela Sverige. Och så ringde hon till mig och pratade för att hon tyckte att jag hade ett coolt namn, för mitt företag heter då Unika Samtal. Så hade hon snappat upp det. Sen får ni också tänka att hon är kanske säljare, så det var ju också ego boost, men skitsamma. Hon ringde till mig och så sa hon att företagen börjar skava nu för precis som du sa, Mia, man orkar inte längre. Alltså chefer
kollegor, allt möjligt, börjar liksom sätta gränser, säga ifrån att de inte orkar med tempot, de inte orkar, och att de längtar efter att människor ska komma dit och tala med hjärtat, att de längtar efter äkthet, sa hon, att företag, hon hade snappat upp det, att företag börjar söka det. Så då pratade vi lite, då började jag ställa frågor, och då så är det faktiskt chef redan nu, så här, företagare och chefer som börjar så här göra om sin budget för att de vill lägga mer pengar för människans hälsa och själsliga hälsa kallar de inte det, men det var ju det de menade egentligen, tänker jag, med hälsa och psykiskt mående och sånt, att de märker att folk mår dåligt. Mm. Det tyckte jag var en väldigt kul spaning, att till och med företagen liksom börjar känna att nu är det lite så. Så det tyckte jag var en pengar, liksom, verkligen, att det är en investering. Investering och sådär. Så det var väldigt kul att prata med henne, för hon hade ändå insyn i den världen lite i, liksom, i företagsbranschen. Och att folk, det har vi pratat mycket om i och med, att folk har glömt att känna in sin sitt hjärta. Och hjärtat kärlek och ljus. Liksom. Så att till och med där. Mm. Ja. Wow. Härligt, härligt. Mm. Det är båda gott, och det kanske är fler företag som smittar av sig också när de hör vad du säger nu. Liksom. Men det ligger. Ja, men det är lite så att företagen börjar öppna upp sig också för att faktiskt ta hand om de anställda. Innan det varit mycket robot, mycket kötta på. Men även där börjar man se att vi måste föra in kärlek. Vad vi kallar det, kärlek. Mm. Och på det temat så vill jag bara säga, för där sparade jag ett span som jag hittade på, jag har ju bott 28 år nere i Blekinge, så jag har ju lite så här kopplingar till Blekinge kvar. Och då dök det upp en tidningsartikel på mina sociala medier om den nya sjukvårdsdirektören i Blekinge, som också uttalar sig om att hon är så himla trött på den negativa bilden av Blekinge, av hälsan i Blekinge. Och då säger hon så här: jag tror på mänskligheten, jag tror på det goda i människor, något som gör mig förbannad i orättvisor, säger länets nya hälso- och sjukvårdsdirektör. Och då tänker jag, det är på samma tema som du beskriver, och då pratar vi sjukvårdsvärlden. Yes. Mm. Så det kommer överallt, det här liksom stora perspektivet, det poppar upp på olika ställen. Det är företagen och det är sjukvården nu då också, eller landstinget. Väldigt sunda reaktioner, verkligen sådär, att man känner nu räcker det, liksom, nu är det bra. Enough is enough. Det som hon sa också, när kvinnan sa ju att allting började ju lite när det blev covid, för då var det ju att människor var tvungna och sitta hemma. Och att det var jättemånga som hade dåligt av ensamheten. Och det är också kärleken i att vi behöver varandra fysiskt också. Mm. Och vissa människor behöver det mer än andra. Men hon sa att det började ju lite där. Och liksom har blivit lite efterskalv, märkte hon. För att folk försökte ju dämpa sin ensamhet eller sin ångest. Det här med att vi måste ju få upp våra skuggsidor, som vi kallar det. Att vi har ju mycket saker i oss som kanske dyker upp när vi blir själva. Och att det då blev mycket kanske alkohol och kanske till och med tabletter och sånt som gjorde att, för att folk mådde så dåligt av att vara ensamma. Mm. Och det har lite hängt i sig, sa hon. Så det är också en del i det. Och då kan man ju tänka så här, det är ju viktigt att sitta kvar med sina egna känslor och öva på det. Men också att de människorna, sa hon, har ju faktiskt börjat söka hjälp. Mm. Det är ju också en fin härlig spaning att det dyker upp. Antingen så kan man dämpa det med tabletter och alkohol. Och vissa har ju faktiskt valt att ta tag i det. Det är ju också väldigt mycket kärlek, känner jag. Att det här med covid blev ju en start på någonting större, tänker jag. Absolut, absolut. Mm. Ja, om jag tar en span här, det låter ungefär som när man har julklappsuppdelning. Men nu är det helt jag märker att jag har mycket det globala tänket. Liksom. Det har jag nog haft sedan vi började med radion också. Och jag brukar reagera när det kommer någon sån här artikel ibland i tidningen.
eller någonstans där det står att något, ett visst land plötsligen har sagt att nu erkänner vi att djuren är kännande varelser. Och jag kan ju för sig tänka så här liksom, ja, grattis om ni kommer på det. Men så är ju det liksom ändå bra att ni erkänner det, det talar om det, att nu går vi ut och säger det också liksom, att så här är det, och då ska vi behandla de djuren därefter också. Mm. Så att varje gång det kommer en sånt där, vi erkänner nu att liksom, så här är det faktiskt, att vi ska ta hand om våra djur. De är inkännande, precis som vi människor. Då blir jag lite glad också. Och det kommer fler och fler länder som liksom säger det. Att nu ser vi det så här. Och det tycker jag är helt underbart. Mm. Gränser då vad man får och inte får göra med djur. Är det så det blir också, eller? Ja, framförallt att de är inkännande. Det vill säga att, ja, precis, att jag menar, ett djur liksom blir ledsen, blir rädd, blir liksom, kommer ihåg om någon har varit stygg mot den. Man får inte bete sig hur som helst, som du säger, va? Att det är ingen sak eller pryl eller som man har fått höra, det är ju bara ett djur. Utan det, att det här är individer. Och alla vi som har djur vet ju verkligen det, att det är, oj, vilka personligheter. Och plus att de är sådana gåvor liksom. Det är väl det de kanske börjar upptäcka också nu, att det är sådana enorma gåvor i djuren. Tänk vad mycket kärlek de ger. Så det är en sån som jag, när man tänker globalt, så tycker jag ändå det är lite gott att höra att, ja, men nu har ni erkänt dem, bra. Fortsätt liksom. Ja, mer. Ja, men då tänker jag, då måste jag ju, det dök upp nu, för det kommer ju fler och fler böcker på det här temat med att allt är besjälat, att faktiskt också naturen, att träd och växter har ett liv, att allt är energi, det vet vi ju redan, men att det är också så att det finns, de börjar sniffa på det, att allt är besjälat. Mm. Jag såg ett par böcker som kom nu som jag tänkte, gud, då måste jag inhandla, som handlar om precis just det här som människor har vetat i alla tider, men som vi någonstans på resan har glömt bort. Och för mig tillhör det kärlekens tidsålder också, att vi börjar ta tillbaka den kunskapen som vi egentligen alla bär med oss. Just det. Och vi gjorde ju ett fint program som finns på Life TV, om ni inte har sett det. Som just heter ju Vad är besjälat eller något sånt där. Ni ser det, för det är en stor grön bild på framsidan. Där vi pratar precis om det här. Vad som är besjälat. Men just att då en stat, ett land kan gå ut och faktiskt säga att nu är det officiellt. Det är viktigt, för då har det kommit igenom liksom, verkligen. Det är fantastiskt. Ja, deras barn. Har du något mer då, Hillevi? Du hade ju sån lista. Jag har mer. Jag har ingen gissning. Men för mig är det som sagt mycket det här globala. Ja, och det här hänger ihop lite grann med det jag sa innan där. För det har jag märkt, spanat på faktiskt. Eftersom jag är en sån som, jag tittar på TV, jag tittar på YouTube. Liksom lite överallt så där, liksom. Mycket bara för att se hur ligger landet, var är vi någonstans. Och jag har ju märkt att den vanliga massmedia, så att säga, faktiskt börjar prata om det här med att vi kan kommunicera. Det är, apropå, det är ju att koppla på det där med besjälat, att vi kan kommunicera med djur. Kan kommunicera med växter. Jag menar, vi i våra kanaler har pratat om det länge, men även mainstream media, som vi säger, liksom, börjar göra det också och tycker det är jätteintressant att ta med det i sina inslag och sådär, så att det börjar bryta igenom allmänt. Jag älskar ju att prata med min klokbok och övriga växter här också, för övrigt på utsidan, och djur och väsen och allt möjligt, men det är så roligt att se att plötsligt så dyker det upp på, det kan vara på nyheterna eller morgon-tv eller något sånt där, att ja, men de kommunicerar med en planta här liksom. Ja, visst var det någon sån, för det hörde jag på radion att de hade forskat på att blommor kan prata. Det är också saker, det vet ju vi. Så det är ju inget nytt för mig heller, men just att de pratade om det på radion, att de kunde så här, prata med varandra. Och då vet jag att de satt energi och skratt
skrattade så här, gud så dåligt och gud så töntigt, du vet så här. Och jag var så här, ja, fast det är ju så. De har ju också fått det på papper nu att det funkar, och det är väl det där att tekniken, tänker jag, blir ju så liksom, det går att visa allting på papper och sådana saker. Och för vi tre, tänker jag, kanske flera som tittar på det här, räcker det ju oftast med en känsla. Att jag vet ju detta, jag känner ju detta. Men det är ju många som behöver ha det här liksom vetenskapligt bevisat, vad det nu är. Ja, men ja. Det forskas ju jättemycket på medveten andning, som jag tycker är spännande just nu, väldigt mycket. Och det forskas jättemycket på healing. Jättemycket forskning finns det ju nu, liksom att man med tekniken kan se att cellerna ändrar sig beroende på om jag sänder kärlek och ljus eller inte. Så att det börjar ju bli det här som vi har vetat i våra hjärtan, börjar ju bli så här. Förstår ni vad jag menar? Jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Vetenskapligt så här, på ett papper. Så här, Det är ju så det, tycker jag. Man bara så här, någon sa till mig, så har du sett, det här är ju ascoolt. Jag bara, va? Det är ju healing. Alltså, som säger något annat ord för det. Men det är ju healing. Liksom. Men kvantfysik. Jag tänker att en skog eller överhuvudtaget växtligheten, att de samverkar. Det, liksom, det vet ju växterna själva. Att de stöttar varandra. Är det något träd som liksom, ja, bara sängna ner. Ja, då försöker de hjälpa till på något vis. Va? Och jag tror de flesta som lyssnar på det här har sett filmen Avatar, den första filmen i alla fall, var de väldigt mycket nere i rötterna och liksom skulle undersöka på den här Pandora-planeten och sa just det där att de kommunicerar liksom. Och jag menar, de är ju mycket bättre på att kommunicera egentligen i naturen och djuren och så än vad vi är. Exakt. För vi måste ju prata. För att vi håller ju på att lära oss vi också naturligtvis. Ja. Men just att det faktiskt kommer igenom i den mainstream media tycker jag är lite kul. Mm. Men mycket om själen, mycket om... Det har jag ju tänkt på lite, det var ju länge sedan också, men det är mycket filmer som görs nu för barn som heter Själen. Mitt barn, mina barn älskar den filmen. Och den förklarar ju verkligen det här med att allt hänger ihop och att vi har en själ och... Ja, att det går med meditation och sådana saker, fast på ett barnnivå på Disney, tror jag det. Och sen den här med känslor, upp och ner, vad heter den? Skitsamma. Nu kanske jag sett den? Nej. Det är en film om känslor i alla fall. Det är också en sån här, förklarar ju för barn på ett helt annat sätt om att man har en känsla som heter ilskan. Det finns en känsla som heter glädje, lust och såna här saker. Att det blir ju så... Man sitter som vuxen och bara, wow, vilken bra film. För det förklarar ju precis det där som är så svårt att förklara. Men de gör det på en Disney-film. Och så, jag rekommenderar Själen till alla att titta på den, även som vuxen. För den är så himla bra, tycker jag. Så det görs ju... Jag tänker på den här filmen Elementärt, heter den väl på svenska? Ja, den handlar om alla elementen också, väldigt bra gjord. Jättebra gjord. Så mycket sånt, vi matar ju barnen nu underifrån med bra Disney-filmer där det inte prinsen räddar prinsessan och så lever de lyckliga i alla sina dagar, utan att det är lite annat. Det tycker jag är kärlek, för det är spännande. Väldigt mycket kärlek, och där är ju faktiskt Disney och Hollywood ändå bra. För jag vet sådär, när vi gjorde radioprogram på den vanliga radion 103,1 här i Göteborg, och jag valde alltid musik. Ibland var det så att när jag visste vad jag skulle göra ett program om, Så satt jag på något sätt och letade musik först. Och det var väldigt ofta jag fick gå till Disneys låtar. För att där hittar man den äkta känslan. Liksom. De beskrev det. Det görs inte riktigt sådana vuxna låtar så bra. Men liksom på Disney så blir det wow. Ungefär som det här med Lejonkungen. Can you feel the love tonight? Som det bara vibrerar. Vilken jag för övrigt spelade på min pappas begravning. För att... ja. Det skulle vara så då. För jag hade haft en jobbig uppväxt med honom. Men jag kände att nu var han hemma. Och nu var det läkt. Och jag ville spela den. Can you feel the love tonight? Mm. Och det var så jag skakade liksom, när jag skulle göra det. Så jag älskar de här Disney. De är verkligen besjälade. Om man säger så.
Och verkligen kontakt, mycket kontakt uppåt, tänker jag, med de som gör filmerna. Mm. Har du sett den filmen? Jag har sagt det så många gånger till dig, Mia. Nu har du ju ett barnbarn. Ja, eller hur? Yes, det får bli, han får bli lite äldre först så han sitter still hela filmen. Så jag får titta i fred. Nej, jag ska se den. Jag ska se den. Jag har faktiskt den här tjejen, Lissi här, hon kan se på filmer. Hon kan se på en ny film ibland. Det tycker jag också vittnar om intelligens, att kunna gärna en film om lejon och sånt då förstås. Såklart. Men det är ganska ovanligt annars att djur kan sitta liksom så klistrade. Det är helt fantastiskt. Ja, någon mer span? Jag har fler här. Men alltså, jag tänker på när vi är inne på barntemat. Jag har suttit här och letat upp Jimmys bok. För det händer ju saker i skolan nu. Om man nu tänker så här, det händer, du pratar om företagen, jag pratar om landstinget, regionen, men det händer ju faktiskt saker i skolans värld också, och menar, nu har ju faktiskt till och med regeringen tillsatt en utredning, sen kommer det att ta tid, men man har ändå gjort ett aktivt val för att tillsätta en utredning och utreda barnens psykiska ohälsa i skolan. Så jag menar, hur eller hur så har man belyst det. Och då tänker jag så här, det som dök upp i mitt huvud då är ju fina, fina Jimmy Sävström som kommer att vara gäst i vår podd i december. Han har skrivit, han har jobbat i skolans värld sedan 2002 och han har sett det här och bara känt ett kall. Alltså, så här kan vi inte ha det. Så först har han jobbat som lärare, sen har han jobbat som rektor i många år och nu har han skrivit en helt fantastisk bok som heter Stjärnglans eller stjärnfall. Om vad är det, hur vill vi att våra ungar ska komma ut från skolsystemet som stjärnor som glänser eller som stjärnor som faller? Och jag bara älskar titeln och ämnet och tänker att det ligger verkligen i tiden med det kärleksfulla sättet att se på det. Vad gör vi med våra ungar i skolan? Så det vi alltid ja, alltid så bra. Vi hamnar alltid där, Hillevi, när vi ska prata. Ja, vi gör det. Vi gör det. Ja, men det är jätteviktigt. Och det är också väldigt sunt att ungdomar och barn reagerar. Liksom, att det här är inte bra, jag mår inte bra. Istället för att ja, nu får du sköta dig, för nu ser systemet ut på det här sättet. Det är inte det okay. Går inte längre. Det går inte längre. Och han skriver så himla fint här. Han skriver så här, det står så här: stjärnglans eller stjärnfall ställer redan med sin titel en viktig och kritisk fråga. I vilket skick är individen som kommer ut på andra sidan skolsystemet? Har den tillit till sig själv och vad den kan åstadkomma? Eller är den skavd och vinklippt? Alltså så viktiga grejer. Och att bara liksom det får komma ut just nu är ju också för mig verkligen tecken på att vi börjar tänka och vrida och vända på detta på ett annat sätt. Men bara att erkänna att det är lite funkar. För det känns ju, tycker jag, som att det har blivit att man faktiskt, lite som du sa där, att man lyfter upp det bara. Det funkar ju. Sen kanske vi inte har lösningen. Vi kanske inte har planen. Men bara att man säger att det funkar inte längre. Det gör ju. Det har man ju inte gjort förut. Nej, det har man inte gjort. Nej. Det har bara varit tyst liksom. Men nu börjar ju folk säga ifrån att det funkar inte. Nej. Jag har jättebra bra lösningar. Men det kan vi ta en annan gång. Ja, eller hur? Ja, nej, men vad härligt att höra. Och det, jag tror precis det här vi behöver höra också. Att det är på gång, det är på gång. Att det är inte bara en liten klick som har sett det här och reagerar, utan det har verkligen spritt sig ut i samhället ordentligt. Det är helt underbart. Jag kan ju ta en span till här. Som det började för mig med hjärtats tidsålder, som jag kallar den här tiden. Det är så lustigt, för jag tänkte då, Det uttrycket, jag får se vad jag gör av det där, mer än att vi naturligtvis gör massor med program kring det. Men varje gång jag googlar på hjärtats tidsålder så dyker det bara upp live tv och det vi har gjort. Så det är fascinerande. Men det jag märkte då
2011 där, eller 2010 var det nog faktiskt, att jag började se hjärtan. Nu är jag där igen. Men började se hjärtan liksom i naturen, liksom plupp, lite överallt. På de mest oväntade ställen. Mm. Och till slut började jag reagera på det här. Vad är det här liksom? Varför ser jag det? Och sen har jag ju mött, jag antar, vi har inte pratat så mycket om det. Men har ni också sett hjärtan? Sådär. Så ni har tänkt på det? Nej, jag lägger nog inte märke på det på det sättet, det tror jag inte. Nej, men jag har mött många som faktiskt gör det. Jag tänkte, det var jag som gör det eller vadå. Men alltså, många beskriver sig, men jag såg det, kolla nu var det en sten som såg ut så. Och nu var det det som, det där som såg ut så. Det var, jag vet, jag satt och pratade med min syster, tror jag, vid havet för några år sedan. Och berättade om det här, så hade jag sett någon lav precis där vi satt, så sa det är lustigt, så titta här, nu är det hjärtan igen liksom. Och så var det någon som kom förbi och frågade, har ni, är det någon som har tappat det här, och ett silverhjärta? Och då tänkte jag inte på det, och då sa hon, men du, där var det igen. Så, och det, jag ser ju det, och alla jag pratar med som ser de här grejerna överallt, det är ju liksom tecken till oss att det är dags nu, det är dags nu. Nu går vi från att bara tänka med försöka tänka med den här hjärnan, och nu går vi ner till hjärtat igen, där vi kommer ifrån, det som är det ursprungliga liksom. Mm. Det är därför jag är så mån om det uttrycket hjärtats tidsålder. För det känns som att det är det enda som är viktigt nu egentligen. Mm. Om man nu kopplar det till exempel till skola. Det är inte så himla viktigt om man kan Pythagoras sats. Men det är viktigare hur vi liksom lever livet. Och hur vi hanterar livet och är med varann och sådär. Det är ju mycket viktigare egentligen. Pythagoras sats kan man ju alltid googla liksom. Mm. Det tycker jag är en fantastisk sätt att förstå att vi är på väg i en kärleksfull värld. När vi till och med är så många som ser det här överallt. Mm. Jag tänker också på tal om barn och ungdomar. Liksom det här, man har ju hört mycket med gängvåld och kriminalitet och allt det där. Det är också brist på kärlek. Ja, eller hur? Är det inte så? Jag vet inte vad jag ska säga på ett annat sätt. Men det är väl liksom just det här. Det här med mötet, att se varandra så som vi ser varandras själ till själ, hjärta till hjärta. Ja, men det är väl det som blir när människor inte är i sina hjärtan. Det blir ju att man blir arg och avstängd och rädd och ledsen. Och så gör man saker som man inte kanske skulle vilja på grund av att man är avstängd från sitt hjärta. Och det är hela mitt mission också, liksom att få folk att öppna upp sina hjärtan och våga liksom vara kvar i det, även om det är läskigt liksom. För det är där vi stänger av. När vi blir rädda, då stänger vi igen vårt flöde liksom. Och jag tror att det som har gjort det. Så att en kram egentligen är ju det bästa läkemedlet för att kanske öppna upp ett hjärta, tänker jag. Både själslig kram, tankekram eller fysisk kram. Så tänker jag. Och då måste jag berätta en span från igår, var det väl, tror jag. Med min andra katt, jag har en annan katt som heter Ester. Hon kan komma och krypa till mig sådär. Och jag kände mig såhär, jobbigt, vill inte gå upp lite segt sådär. Och hon kom och kröp nära in till. Och liksom, så la jag armen om henne sådär, så att det blev som en riktig kram. Och vi låg så hur länge som helst, och hon spann, och jag bara kände hur hjärtat bara fylldes på och fylldes på och fylldes på. Det var så påtagligt. Mm. Jag menar, hon har legat hos mig mycket, men just den här morgonen var det något väldigt speciellt. Jag riktigt kände hur det bara, oj vad hon ger, och hon ger, och hon ger, och hon fyller på, och hon fyller på. Liksom, när du säger kram, så var det som dök upp för mig. Mm. För där har vi det igen också, att det är ju sånt som vi kan ha span på om vi inte spanar annars, ni som lyssnar. Kolla vad djuren gör. Mm. Milde Macaroni, vad de ger kärlek och vad de hela tiden visar på det. Och visar att nu behöver du det här. Jag ska hjälpa dig. Liksom. De visar på kärlek hela tiden. För de har ju inga egon som liksom, jo minsann, jag ska nog visa mig på styva linan här. Och det är sådär. Utan det är alltid kärlek. Om det är något vi ska spana på, så är det väl verkligen djuren. Och härma dem lite grann. Det är så roligt, för när du började prata om ego så började jag tänka på män helt plötsligt. Det är ju lite knäppt. Va? Ja, men jag tänkte... Bra.
Men bara så här, ego, tänkte jag. Männen tycker jag har börjat öppna upp sig för kärlek. Det har ju, det kan jag märka att bland mina kunder och sånt, att det börjar trilla in mer och mer män. Mm. Allt från 16 år upp till 80 liksom. Så börjar männen komma nu. Mm. Du ska ju kurs nu, Mia, ju, för män. Ja, men eller hur? Jag tänkte på det nu när du sa det. Jag ska ju ha min första andliga mediala utvecklingskurs för bara killar och män i helgen. Och det är jätteroligt. Och jag tror också det att den maskulina kraften i både kvinnor och män, den börjar att mattas av lite. Nu är det den feminina, kärleksfulla kraften som vill komma till tals. Mm. Så det ska bli jätteskoj, jättehärligt, verkligen. Män vågar, jag pratar som ofta att det är ju männen måste ju våga prata med andra män. Vi kan ju sätta igång dem, vi kvinnor då. Men sen att män också, jag ser att det börjar bli mer och mer att män också gör grupper för män och samlar ihop män. Och det var någon som jag följer, Navid heter han väl, en journalist tror jag. Han hade väl startat just en sån där grupp för att vi alla sårade män. Vi måste liksom prata om det. Vi kan liksom inte stänga av det, för då blir vi kalla, hårda, ytliga. Liksom att, och den kvällen verkade ju gott. Det var ju hur mycket människor som helst. Mm. Och det är coolt att se de här männen som vågar. Mm. Öppna upp hjärtat. Ja. Liksom. Och då kan man ju inte låta bli, då kan man ju inte låta bli att nämna i det sammanhanget Martin och Mark och Mikael som har Spirit of Man, där de träffas och vandrar om det som faktiskt är viktigt på riktigt ifrån hjärtat. Det är också på samma tema, tänker jag. Helt fantastiskt härligt. Ja, men jag kan bara bekräfta, för jag känner samma med på klientsidan, att det har kommit mer och mer män faktiskt, som nästan som man bara har det i vissa perioder. Så det fantastiskt, och det känns helt rätt. Helt rätt. Mm. Mm. Därmed är det inte sagt att det maskulina är fel, men det feminina behöver liksom väga upp lite grann nu. Men de yngre männen man pratar med, de fattar ju inte. När man, alltså de bara säger, men det är klart, vadå? När man frågar så här, men att vad kul att du kommer till mig liksom sådär. Han bara, ja, du är ju en människa. Alltså, det är ju mer att jag själv har en, att det är så förvänt, alltså att jag själv har kanske en förväntning, och även att andra män har inte levt på det sättet. Men jag märker att barn och ungdomar, de har det mer neutralt, tycker jag. Alltså det är vi människor med olika bara. Så upplever jag det, i alla fall i det stora. Även med mina döttrar liksom, det är också så där bara blandat. Så. Skönt. Det är väl också en, det behöver man inte spana på egentligen, men om man tänker på det här med att det är inte så viktigt om man är hon eller han längre egentligen, utan du är en individ liksom. Mm. Som vi alla har maskulint och feminint i oss, så är det inte det så viktigt. Jag tycker det är ganska naturligt där liksom, att ibland är det skönt att säga hen liksom, för det är enklare. Jag tycker inte det är så konstigt. Jag tycker det är fullt naturligt att vi också är på väg där. Det spelar ingen roll om vi är man eller kvinna. Mm. Eller känner oss som både och kanske. Mm. Det finns alla varianter på det där. Liksom. Det är också en del av att vi har kommit vidare som människor. Liksom. Mm. Så det är jättespännande faktiskt. Mm. Ja. Här är vi ju bara människor, tänker jag. Mm. Mm. Ja. Och jag tänker, när jag hör det, så tänker jag så här att man får ju se hur man vill på livet. Vi har ju en ganska andlig livsåskådning, vi tre som sitter här, och ser kanske ett perspektiv som ligger lite ovanför, utanför. Och då tänker jag så här, de generationerna som kommer nu och som har kommit, de hjälper ju oss. Mm. För vi har så mycket med oss, många måste, samhällsstrukturer som är byggda på makt och på ett patriarkalt styre. Men jag upplever att de som är unga vuxna, ungdomar och barn idag, de är rustade med någonting helt annat. De är många, jag skulle vilja säga allihopa, de går runt som vandrande hjärtan. Mm. Och vårt ansvar är ju att hjälpa dem att få lov att vara det, att utvecklas och fortsätta att vara de här hjärtarna de bara är. Och att vi också vågar anamma det, tänker jag. Mm. Det är också en viktig spaning, att så ser det faktiskt ut. Ja, ah. Yes.
Och ge den platsen liksom. Men jag, det är bara att gå till sig själv, så tycker jag också det här att man känner att jag orkar inte göra, precis som ni var inne på från början, jag orkar inte leva i den här boxen längre liksom. Jag måste göra det på mitt sätt. Precis. Det som känns äkta från mig, och det som är intressant när man jobbar och lever äkta, även om det är liksom på ett helt annat sätt än vad kanske medelsvensson gör, så då börjar man må bra. Mm. För det är också en sån här bekräftelse på något sätt. Liksom, när man känner att nu lever jag autentiskt. Nu lever jag så som jag egentligen vill göra. Mm. Då börjar grejerna falla på plats och det blir balans igen. Liksom. Så det låter ju som att vi har väldigt mycket intressant att fortsätta spana på. Men, eller hur? Men jag tänker, jag måste bara få lägga till en sak på det du pratade om nu, Hillevi. För jag tänker att det är egentligen det viktigaste spanet av alltihopa. Vi har pratat nu om globala spaningar, vi har pratat om skolan, vi har pratat om företag, vi har pratat om sjukvård, vi har pratat om en massa saker. Men jag måste ju säga att den viktigaste förändringen är ju den vi gör med oss själva just nu. Att det börjar alltid i oss själva. Hjärtat liksom. Ner till hjärtat och utgå därifrån. Så det vill jag bara liksom. Det bara kändes som att det måste få komma ut. Absolut, för det är ju en span. Du håller span på dig själv. Ja, men eller hur? Det måste börja med oss själva och så sprids det som ringar på vattnet. Vi kan inte börja någon annanstans. Nej. Men vi kan spana på att det händer många fantastiska saker överallt. Men jag skulle vilja uppmana till att håll lite span på dig själv. Hur kärleksfulla är vi mot oss själva? Det är där det börjar. Just det. Jag flika in en grej till. Vad sa du, Linda? Jag flika in en grej då, ja. Det är att jag upplever faktiskt fysiskt att hjärtat börjar slå hårdare på människor och snabbare. Och för mig handlar det om att hjärtat börjar öppna upp sig och att vi börjar öppna upp för kärleken. Däremot så har jag många kunder ibland som kommer och säger att de är rädda när hjärtat börjar slå, för då tror de att det är ångest eller någonting. Så går de till läkarna och säger så här, jag håller på att få hjärtklapp. Alltså du vet, vad är det som händer med mitt hjärta? Varje gång frågar jag så här, hittar du läkarna något? Nej, ingenting. Man bara, nej. Det är egentligen bara att de håller på att öppna upp. För det hände mig när jag också liksom gick igenom min process och fick jag mycket hjärtslag och sånt och blev rädd och stängde hjärtat och då slår det ännu hårdare istället för att låta, när det händer, att låta lägga händerna på hjärtat och bara känna in hjärtat. Det som kan bli är att man går till läkaren och så kanske man får tabletter som gör att den stängs igen lite, att det blir lite avstängt. Men jag upplever att det är jättemånga människor som får hjärtrus och hjärtklappningar nu. Och jag tror inte det är farligt, jag vet att det inte är farligt. Men om man inte haft det innan så förstår jag att man kanske tycker det är obehagligt. Så alla ni som lyssnar på det, så här, bjud in känslan istället. Precis. Ja, nej, men det låter jättebra att också hålla lite span på sig själv. För jag försöker göra det verkligen. Liksom, varför är det så här nu? Eller varför kände jag det här? Och då är det liksom, jag vet som du brukar vara inne på, Mia, där kompassriktningen liksom. Just det. Om jag byter riktning lite. Nej, men så istället. Ja, men titta. Nu blir det bättre. Nu blir det bättre. För vi har ju följt så väldigt mycket. Och kanske till viss del fortfarande gör då. Liksom dogmer och borde och skulle. Och jag hör ibland på mina klienter att jag får liksom. Liksom när jag hör det där. Nu hörde jag det där ordet borde igen. Liksom, det är så lätt att hamna där. Ja, men man borde och skulle. Enligt vem då? Liksom. Eller hur? Man är inte vana. Det såg vi under pandemin också lite grann. Att vi liksom, alla måste lyssna på myndigheterna och nu är det så. Och det kanske man ska göra till viss del. Men ändå viktigast av allt, lyssna inåt. Vad innebär det här för mig? Och allra helst också nu. Det kan ju vara ett intressant span för er som lyssnar också. Jag tänker jag med alla sociala medier. Eftersom det är ganska mycket bubbel och babbel där. Och det kan bli... Det är väldigt mycket bedrägerier och sådana här grejer som händer nu eftersom det kommer upp till ytan så att säga. Men att det är viktigare än någonsin att lyssna då. Känns det här riktigt för mig? Verkar det här rimligt?
Och så fort vi lyssnar in i den här hjärttrakten så får vi på något sätt ett svar. I alla fall om man tränar lite på det. Mm. Eller hur? Mm. Absolut. Så, och jag skulle vilja bjuda in er som tittar på det här också lite grann. Att, har ni span så får ni jättegärna skicka in. Och jag tänker vi lägger lite mejladresser på slutet här. Och även nedanför den här filmen så kan ni, får ni jättegärna höra av er och skicka in. Vad har ni märkt för saker som visar på att vi håller på att bli mer kärleksfulla. Vi håller på att förändras till en kärleksfull mänsklighet liksom, på massa olika sätt. I det lilla och i det stora. Då får ni jättegärna göra det. Mm. Någonting mer som ni tänker på innan vi börjar landa idag? Men det känns som en fin avslutning, tänker jag. Att knyta ihop säcken med att det börjar med oss själva och att det sprider sig som ringar på vattnet. Och när det kommer ut så kommer det tillbaka. Ja. Det böljar ju fram och tillbaka, jag glömmer inte det. Det vi skickar ut får vi tillbaka. Mm. Precis, och man kan ju faktiskt, om man tänker liksom, många har ju haft oro och har oro för ekonomin och sådär. Men där kan också vara en kul, det kan vara en span eller ett experiment om man så vill, att man ger lite grann av någonting. Mm. Så får se vad händer då. Mm. Det är lite som när vi spelar in det här så har jag just grävt upp halva min trädgård för att jag lägga ut i friggeborden och sådär. Mm. Och för en tid så tänkte jag, men det har inte jag råd med. Men sen på något sätt så har det ena gett det andra och till slut så bara, ja men det har jag väl. Mm. Det har jag väl på något sätt. Så det vågar man ge så kommer det i den andra änden. Det är också en liten span. Hur funkar det om jag börjar ge lite? Jag kanske ger 30% till Stadsmissionen för att alla har inte mat just nu. Jag kanske gör det. Liksom. Mm. Mm. Det är också, hur funkar det om jag gör det? Mm. Blir det liksom mer kärleksfullt då? Blir det ett varmare samhälle? Eller vad tror ni? Det gör det definitivt med de glasögonen. De är underbara, Hillevi. Wow. Ja. Det där ger ju kärlek om du går ut med dem. Ja, eller hur? Jag menar, jag får ta en runda på stan imorgon och så se. Ja. Det är många som har såna här faktiskt. Men det är lite grann symboliskt också för att ha lite, vilka glasögon har vi på oss när vi är ute och tittar? Ser vi det goda som du var inne på ganska tidigt där, Linda? Liksom, ser vi det goda i människor? Eller ser vi bara, det är väldigt lätt att klanka på någon. Det kan vi också se på sociala medier. Det är väldigt lätt att, ja men titta där, det där var inte bra. Titta på, vad är bra då? Liksom, det finns fint i alla, är den mest jobbiga människa så finns det fina saker. Mm. Och se det, ta på de här och se det. Liksom. Ja, kolla, där var det. Vi får sälja såna här, men som är, sätter du på de här så vet du att nu kärleken. Ser du kärleken. Vilken affärsidé alltså. Wow. Eller hur? Det är nog redan någon som har kommit på dem. Underbart. Nej, men jag får säga både Linda och Mia, så roligt att få göra det här med er. Alltså. Och vi kommer ju tillbaka, eller hur? Mm. Absolut. Absolut. Vi fortsätter att spana och om ett tag igen, vi vet inte riktigt när, men om ett tag igen så dyker det upp ett nytt Spanarna i kärlekens tjänst. Och som sagt, skicka jättegärna in ni också om ni har märkt saker som, men det där är ju verkligen helt fantastiskt att det har hänt. För det här ska vara ett program där man verkligen känner, ja men herregud, kolla vad det är som händer. Det händer fantastiska saker och det är det som är the big news nu liksom, verkligen. Mm, att de stora nyheterna. Absolut, så är det. Mm. Så tack snälla Linda, tack snälla Mia. Tack. Och alla ni som har tittat, tack för att ni har kikat. Dela gärna till andra också som får titta på det här. Så hörs vi och syns vi snart. Mm. Och så kör vi hjärtats väg, eller vad säger ni? Det gör vi, alltid. Ha det så bra. Hej då! Be heartful out there.